Hästarna ser liksom helt oberörda ut. Så, sitter det bra? Det sitter jättebra, Första tack. parkett. Oj, Ja, nu kommer de nära. Ja, alltså man flyr ju inte härifrån. Ja, men sen så kan ni stanna och så säckar ni in oss. Hästar finns väl bara på landet, eller? Vissa hästar har faktiskt heltidsjobb mitt inne i stan och då pratar jag liksom inte om att dra någon plog eller sådär, utan bland turister, bilar, musik och massor av människor så jobbar de här hästarna. Och idag ska vi hänga med när några hästar går till jobbet. Häng med! Nu ska vi träffa hästar som har riktigt tuffa jobb. Hur tränas egentligen polishästar för att klara av höga ljud, supportar och bengaler vid till exempel en högriskmatch? Hej Malin! Hej! Välkommen! Tack! Du jobbar ju som polisryttare här. Vill du berätta lite mer? Vad gör du? Ja, men vi som polisryttare, vi har ju olika uppdrag beroende på vad vi ska göra för dagen. Liksom. Ja. Vi finns till i olika sammanhang. Dels så patrullerar vi ju dagligen på stan. Som vanlig poliser, fast vi har en häst istället för en polisbil. Ja, men det är någonting som sticker ut lite mer, som gör att de ofta kommer fram och tar kontakt med oss. Oj! Nej men gud! Det är väldigt Det här är ju socialt. liksom en egenskap som vi ändå tycker om hos polishästar. Vi vill ju att de ska vara nyfikna, vi vill att de liksom ska vilja undersöka saker och sådär. Så att det är ju något som vi premierar ändå, att de vill fram och titta och liksom, de ska ju inte vara så ängsliga över nya saker. Ja. Så att, men då kan det bli så här. Men kan inte du berätta lite hur ni tränar inför till exempel en högriskmatch? En väldigt utsatt situation. Ja, det är ju någonting som tar ändå relativt lång tid att träna upp en häst inför. Och det tar olika lång tid beroende på vilken individ det är. Som den här hästen till exempel, han är väldigt ny här hos oss. Så han har ju inte gått några fotbollsmatcher ännu. Jag skulle väl gissa att han kanske under våren kommer att gå eventuellt. Sin första match? Ja, sin första match. Men då bygger man liksom upp det successivt och liksom hela tiden öka på svårighetsgraden för dem. Vill du berätta lite, vad gör man liksom för att hästen ska klara med ljud och bengaler och ljus och allt möjligt? Ja, men man kan ju inte bara slänga in en helt ny häst och så tänder man en bengal eller smälla av något ljud eller något där. Det är bara dumt. För att det bygger ju inte upp, utan vi använder oss ju väldigt mycket. När man tar en ny häst så har man med en äldre erfaren häst. De är ju flockdjur, så de blir väldigt trygga i grupp, vilket man använder sig mycket av. Så att de liksom ser de andra hästarna. Så här, första gången man trappar upp någonting så ser de att det här verkar ju gå bra. De andra polarna tycker inte att det här är något konstigt. Så uppladdningen inför en match eller ett annat liksom stökigt sportsevenemang, sådär, hur kan den se ut? Är det någon rutin eller vad? När vi väl hamnar där med en häst så är ju den hästen ganska trygg att vara i sådana miljöer. Det är en helt vanlig dag. Ja, exakt. De känner ju igen sig i det vi har tränat. Och om det är en match till exempel, så har ju hästen varit ute vid arenorna under lugna omständigheter tidigare. Första gångerna som hästen är med så brukar vi ha med dem som extra. Så att då ingår de liksom inte i grundtruppen, utan då får de följa med som extra, så att man kan vara med lite grann första gången och känna av och kanske gå undan och åka hem liksom och inte vara med hela passet. Och sådär. Vad finns det för fördelar med att använda ridande poliser i till exempel vid en match eller en slagsituation istället för en polisbil eller polis-MC? Dels så sitter vi högt upp, vi ser bra, man ser rörelser tidigare än om man står på backen, om det är mycket folk. Ja, ni måste se högst av alla. Ja, och så ser man liksom väldigt långt och högt, och man kan se om det blir rörelser eller om det händer någonting. Och så blir det ju också, om det då skulle vara väldigt stökigt, så är det ju ett kraftfullt verktyg att använda. Hästarna står där de står liksom. Så att det finns många, och i andra sammanhang som jag var inne på tidigare när vi patrullerar på stan, då är vi ju väldigt tillgängliga. Vi arbetar mycket brottsförebyggande, synlighet. Men för visst är det så, om man är vid en stor folkmassa, att det kan vara så att hästen kan nästan trycka bak folkmassan, eller att man kan liksom jobba mot att förflytta folk? Ja, absolut. Vi förflyttar folk om vi behöver göra det. Hans vikt plus utrustningen ni har på er är tillräckligt för att liksom
klara sig mot en hel folkmassa. Ja, och det är ju, alltså hästarna, man säger att det är ett kraftfullt verktyg, men det kan betyda att vi inte behöver använda så mycket våld, för att det räcker liksom med att vi förflyttar våra hästar, så behöver man inte använda något våld alls mer än att förflytta en häst. För att det är inte så att vi liksom trycker bort. Oftast så flyttar de sig själva när vi kommer. Och det behövs inte användas något våld, utan då har vi gjort en ganska stor skillnad bara genom att göra en förflyttning med hästarna. Ja, jag förstår. Jag tänkte, kan vi kika lite på utrustningen ni använder? Absolut. Och här är tränskammaren. Ja, kommenderingskammare brukar vi kalla det. Okej, vad betyder det? Ja, men det betyder att här, vi har ju en annan sadelkammare där vi har all vardagsutrustning som vi använder när vi patrullerar i vardagen. Men här har vi utrustning som alltid finns på sin plats. Som är tillgänglig och snabbt grabba ifall det blir någon händelse som uppstår där vi måste ut på stan snabbt. Det kan vara en demonstration som uppstår som inte är planerad, som vi inte vet om, som vi behöver ner och jobba på. Då har varje häst har liksom sin utrustning klar här. Okej. Så man ser här att Findus till exempel har sin påse. Och vad har han i sin påse? Ja, men där ligger ju liksom hans skydd som man har när han jobbar vid sådana tillfällen. Det är vanligt benskydd. Här har vi också öronbollar som vi oftast har i öronen. Är det öronproppar? Ja, så trycker man ihop dem precis som för oss, men modellen är större. Lite större? Ja. Men alltså, det är väldigt, väldigt sällan som det uppstår skador. Alltså våra hästar skadar sig ju på andra sätt som alla hästar gör i en hage eller liksom trappar snett eller sådana saker. Men under den tid som jag har varit här så är det ingen häst som har liksom skadat sig på något allvarligt sätt när vi har varit ute på jobb. Så att det händer i princip inte att hästarna skadar sig. Men Malin, jag kommer få vara med när ni kör lite miljöträning i ridhuset sen. Kan jag liksom få vara med och vifta en liten flagga och lite sådär? Absolut. Åh gud vad spännande. Jag har massor leksaker där inne så du kan få bollar och flaggor med flaggor. Men gud, jag tycker vi går direkt. Absolut. Gud vad spännande. Det är så mycket grejer. Ja, det blir roligt. Okej, du har väl precis börjat miljöträningen här. Ja. Hur bygger man upp det här? Kör man bara allt på en gång eller? Nej, men första varvet när de gick förbi då höll vi ju still grejerna så här som bara fick passera när vi var stilla. Ja. Och så ser man hur hästarna reagerar på det och så tittar man ju extra mycket på de här nyare hästarna som är med. För han längst bak var lite ny. Ja, exakt. Han kom in och lite på slutet här också och han är en av våra nyaste hästar. Så då kollar man mest på hur han reagerar. Och vi har även Knubbe som ni har träffat innan också. Han är också ny. Så han står här och tittar lite. Och nu behöver han sitta. Nu klarar han det bra ändå. Men nu gick han ju över den fint. Ja. Men annars hade man tagit tillbaka en erfaren häst som hade fått gått med han och visa vägen. Liksom. Alltså det är så intressant att se det här. För att jag tänkte att jag skulle bli ridande polis. Alltså det var liksom min dröm hela livet. Håll bollen. Håll i bollen. Alltså jag tycker att hästarna ser så duktiga ut. Vi har liksom fått OK på att göra det här. Jag såg ett ställe som jag vill sätta mig på. Här har vi en rullstol. Vi slängde ut den här rackaren. Och här ska jag nu få sitta när någon swooshar förbi mig här. Så, sitter det bra? Det sitter jättebra, första tack. parkett. Det här är verkligen första parkett. Alltså jag sitter omringad av massa fina hästar. Min egna lilla horse show här. Ja. Alltså det finns verkligen massa olika redskap som man kan träna miljöträning med. Typ den här. Den var lite svår tag. Oj, gud. Öka på lite här då. Okej. Fler leksaker. Du tänker att jag har det? Ja. Tja-la-la-la-la, tja-la-la-la-la, tja-la-la-la-la. Så du kan börja flagga, men lite lugnt. Okay. Så börjar vi liksom att se hur hästarna reagerar när vi viftar lite lugnt. Nu börjar de ju i skritt. Ja. Får vänja hästarna med arbetsuppgiften.
När vi är ute och jobbar så gör vi det i högre hastighet. Men då är ju alla hästar vana med att göra den här arbetsuppgiften. Precis, för nu går det lite långsammare för att några är nya. Ja, exakt. Men här kommer Knubbe och han tycker inte att det är något bekymmer med de här flaggorna. Inga bekymmer här. Nej, inte Helge heller. Det de gör nu, den här metoden används om vi är ute och jobbar och nu kommer de nära. Då kan du fälla in flaggan så att du inte de rider in igen. Det används om det är någon gruppering som har varit stökig till exempel, men av någon anledning så ska den här gruppen omhändertas. Alltså man flyr ju inte härifrån. Ja, men sen så kan ni stanna och så sätter ni in oss. Tajt ihop. Och då gör man så här och så kommer de liksom så här nära. Ja, nu är det närkontakt. Bra jobbat hästarna. Så kan det gå till. Ja, det är ju läskigt alltså, man känner ju när man står där. Men Malin, vad händer då om vi säger att vi ska bli omringade här av hästarna? Om en person ur det här crowdet springer ut, är det någon av hästarna då som rider efter eller vad? Nej, men vi jobbar ju aldrig ensamma, utan vi har ju alltid andra kollegor som liksom täcker upp. När vi har gjort det här så finns det kollegor som kommer och hjälper oss. För vi kan ju inte plocka upp de här som ska omhändertas, kan vi inte ta på hästryggen, utan det finns alltid kollegor som fångar upp det som ni rider inte två till finkan liksom? Nej, det gör vi inte. Nu har vi alltså fått se vilka hästar som är med på stora matcher, evenemang, protester och sånt där. Alltså jättekul att se hur ni miljötränar, verkligen. Från fotbollsmatcher och stökiga kvällar på stan till pampiga ceremonier vid slottet. Hästarna i Stockholm har verkligen varierande uppgifter. En av de mest kända är förstås den beridna högvakten. Så att nu ska vi ta oss till Livgardets stall. Här står du och förbereder inför vaktparad. Ja, idag är det dags igen. Vi gör ju ungefär 40 vaktparader per säsong, så per år. Gud vad spännande. Vill du berätta lite mer om din roll i verksamheten? Ja, min roll är att vara generalsekreterare för föreningen för den beridna högvakten. Och det är vi som letar upp och så köper vi in och finansierar alla de hela 85 hästar som behövs för att ha ett bestånd som kan genomföra full styrka i de här vaktparaderna som man ser på stan. Och det här är en ideell medlemsförening och vi har ungefär 20 000 medlemmar och vi har inga statliga pengar, vilket alla verkar tro. Och det är jätteviktigt för mig att berätta det, för att det är våra medlemmar som finansierar de här hästinköpen. Du jobbar ju med urvalet av hästar. Kan inte du berätta lite mer, vad letar ni efter hos en häst? När vi letar hästar så försöker vi först och främst få en enhetlig trupp av hästar. Så vi inriktar oss på någonting som heter då SVB-hästar. Och det är alltså svenskfödda varmblodshästar, rid- och sporthästar. Och vi inriktar oss också på den här färgen Fux. Och det är lite som ni ser här, lite så här rödbruna hästar. Hur märker man liksom att en häst har rätt psyke för det här? Kan det vara att de kommer in i lite nerviga och sen förbättrar psyket här? Ja, det kan det vara. Det kan också gå åt andra hållet. Men märker att det inte alls passar? Ja, det kan ju vara så, lite som människor som börjar ett jobb och inte alltid känner att de passar där de är. Men när vi letar hästarna så åker vi ju runt i hela Sverige och tittar på dem. Och då gör vi en slags bedömning. Men när ni har hittat rätt 12 hästar då, så får ju de genomgå någon sorts träning eller något test. Hur går det till? Vad är det för test? Testet är egentligen som sagt inget just ett test, men om jag spinner vidare på det där jag sa tidigare med vad man vill se när man tittar på hästarna, så är det också att de kan gå i alla 3 gångarterna, alltså skritt, trav och galopp. Så att det måste vara den här lite stressfria typen av häst. Häng med här nu. Här står alltså soldaterna bakom mig och förbereder sig inför att hoppa upp på hästarna som en annan person nu gör i ordning. Så att det är inte samma person som gör i ordning hästen som sen hoppar upp på hästen. Den är ganska tung. Att den är jättetung. Vi red ju de här förut. Ja, det är ni inte det. Okej. Gud. Men du har en plåthjälm på dig. Men det här, de har på sig inte en plåthjälm. Jo. Eller plasthjälm. När vi rider så har vi de svarta ridhjälmarna. Alltså jag tycker din outfit är helt otrolig. Vill du berätta lite kort, vad har du på dig? Modella heter den, eller kallas. Väldigt, väldigt gammal, men det är en ny touch på den. Ja, det ser ny och fräsch ut. Och putsade stövlar. Ja, de är väldigt glansiga. Ja, det är några timmar. Några timmar du har glansat upp dem där? Ja,
Man sitter och putsar. Nu är truppen på väg hit då. Ska ta emot hästarna. Sen ger vi uppsittning. Och sen kommer vi vrida fram hästarna och sen kommer jag lämna av till vakthavande major. Snyggt, och nu kommer instrumenten in här också. Ja, musikkåren. Då så, andra pluton. Då kommer vi börja föra ut hästar. Greve Folke, Elit, Honör, Fredriksson. Nu står vi alltså bara och väntar på att soldaterna ska komma och ta sin häst som har blivit helt ordninggjord nu. Nu får de nagellack. Gud vad... Okej, men det lägger man på här ute. Din häst har redan fått nagellack här. Ja, precis. Ja. Det är så här olja typ. Ja, olja. Det är inte nagellack. Nej, man kan kalla den. Du jobbar ju här på Livgardet och kan väldigt mycket om de här hästarna. Kan inte du berätta lite hur en vanlig dag ser ut här för en häst? Det är lite olika såklart, men det vi normalt gör att hästarna får gå, dels får de gå i hage 2-3 timmar per dag och sen så rids de 1-2 timmar om dagen, alltså 1-2 lektionspass om dagen. Och då har vi, det är lite olika vilken dag det är, men vi försöker ha så varierande arbete för hästarna som möjligt. Så olika dagar så är det olika arbete för dem. Mm. De som rider på de här hästarna, är det liksom, kommer man in med full ridvana eller lär man sig här? Vi ser gärna att de som kommer in kan rida innan, men just nu så är det ungefär 50% som inte har ridit alls innan. Så att det är väldigt mycket nybörjare. Vad spännande att lära sig på en så här stor häst. Ja. Hur går den processen till? Är det ridlektioner? Eller? Ja, först ska alla gå igenom en ridkurs. Så den tar 8 veckor. Och tanken med den då är att de ska bli så duktiga så att de kan rida ner och genomföra en briden högvakt. De rider väl från andra veckan på den här ridkursen så rider de 2 lektioner per dag. Så det är intensivträning? Ja, så det blir ungefär 55 ridlektioner på den här ridkursen. Och sen så är det ju ganska brant stegringskurva då, eller inlärningskurva. Ja, 55 lektioner, det är ju vad en tjej rider på ett år på en ridskola. Typ. Ja, det är nog mer. Jag tror att det är nog minst 1,5 år i ridskola. Ja. Men vi går nog lite snabbare fram tror jag. Ja, och nu är det någonting som händer här. Vill du berätta vad det är som händer? Det som har hänt nu är att den ställföreträdande vaktchefen har tagit befälet och kommer nu bara skitta med hästarna på kasernområdet bara för att de värms upp lite grann. Okay. Och sen så kommer de ställa upp här bakom på kaserngården. Och sen så väntar de då till att musikkåren har ställt upp, vaktchefen tar emot och sen så kommer även då den vakthavande majoren ta emot och visitera. Så att allt ser liksom uniformt ut och... Både det och sen så tittar man också på vissa detaljer just för säkerheten. Så vi kontrollerar till exempel att alla sadeljordar är spända, att de är betslade på rätt sätt så att det inte är någon kindkedja någonstans som sitter för hårt eller att det är någonting som är konstigt i utrustningen. Och nu har ju alla precis ridit ur bild här och jag hörde att de som ska rida hem de här hästarna sen åker i någon separat bil dit. Är det så? Så rider hem dem? Ja, precis. Det är det som gör att det blir lite personalkrävande just den här bilen. Jag hade ingen aning om det här. Så att de som rider upp nu, det är de som ska stanna kvar på slottet och vakta slottet då i 24 timmar. Så att då måste det vara någon som rider hem hästarna. Så då har vi en speciell styrka som vi kallar för hästhämtarna. Så det är de som har gjort i ordning hästarna nu på förmiddagen. Lämnat över till vakten och sen så åker de buss upp till slottet nu och står och väntar där och sen så marscherar de in och väntar på att vakten ska komma in på yttre borggården. Men Johan, jag tänkte på ändå en ganska relevant fråga för nu. Vad har de här hästarna för liksom uppgift i händelse av krig? Är det de här som liksom går ut vid frontlinjen och kör eller vad händer då? Ja, då måste jag ju tyvärr leverera det tråkiga svaret, ingenting. Nej. I Sverige har vi en väldigt lång tradition av att ha hästar i krigsorganisationen och vi utbildade de sista ryttarförband 1968 och avhästade 1970. Men idag så har hästarna bara statsceremoniella uppgifter, det vill säga att de används bara till parader. Så näst på tur nu ska vi bege oss mot slottet, eller hur? Ja, precis. Nu kommer de, efter de här avlämningarna och vid stationen som vi pratade om tidigare så kommer de rida ut genom valvet och sen så ner på stan och upp mot Stockholms slott. Ja men snyggt, då går vi dit tycker jag. Ja, det tycker jag. Jag ser att det finns en extra stor häst här som har är det trumman på? Ja, precis. Det är våran pukhäst. Han heter Sam. Det är en sån här irländsk ras som heter Shire som är då världens största hästras. Så det är en väldigt pampig hästras. Ja, men hur styr man om man har 2 trumpinnar i handen? Ja, då styr man faktiskt med fötterna när man spelar. Nej. Så att du ser att det går en tygel från bettet till stigbygeln. Ja, det gör jag.
Sen har han givetvis då en tygel som man kan, om det skulle hända någonting, kan sluta spela och ta i tygen. Ja. Men när de spelar så styr de med fötterna. Vi har helt otroligt väder med oss idag, men det gör ingenting för alla turister är fortfarande här. Jag tycker vi ska hitta någon och se om vi kan liksom se vad de tycker om det här. Have you seen this show before? No, I have not. Do you know like what it's about? Yeah, it's like they switch their shifts. Right. What do you think of it? It's really cool to watch it. Yeah, it's really spectacular. Do you have anything like this in your country? No, I'm from Germany. We don't really have this kind of spectacular ceremony. Yeah. What do you think is most like spectacular about this? I think the uniforms and the music and the horses. Yeah. Yeah, they're really cool. What do you think of this parade thing? Well, I was enjoying it till I got drenched. Yeah. But the rain is worth it, right? There's a lot of pomp and ceremony. It's really cool. Yeah. There's so many things about this like horse parade that I didn't even know, and I'm a Swede. Did you know that the guy with the drums steers the horse with his feet? I did not know that. Do you see the reins on his feet? Oh yeah, they are too. That's crazy. How are you enjoying the show? Yeah, no, I'm enjoying this show. It's really Should have brought much, an umbrella. much bigger than I thought it was. I've flown from Australia this morning for 32 hours and I just got to my hotel and I thought this is the first I'll thing you come and watched? have a look, and I didn't bring my raincoat. Vi har hittat en man med en pinne här som ser ut att ha en jätteviktig roll. Jag vet inte om man ska fråga vad pinnen är till för. Alltså jag har en chansning faktiskt. Jag tror att han dirigerar musiken. Vad annars skulle pinnen vara för? Nu verkar det vara dags för själva vaktavbytet, så häng med så kollar vi. Hästarna ser liksom helt oberörda ut. Alltså det är ingen som har sagt någonting, eller vad fan ska de säga, men jag tror vi människor är lite mer påverkade av det här. Inte jag, alltså jag bryr mig ingenting. Alltså när han drog fram maracasen, då visste jag att det skulle komma något bra här alltså. Do you know this song? ABBA? ABBA, yeah. It's traditional. Yes. Den är ABBA-grejen, att ABBA-låtar. Sen när gör man det? När vi känner för det. Det är ganska mycket populärmusik på slottet faktiskt. Instoppat med allt det traditionella finns det ganska mycket populärmusik också. Ja, lite trendigt och traditionellt. Ja, man spelar för publiken, man spelar för soldaterna, man spelar för hela situationen och då, det passar bra. Det är ju svensk populärmusik. Ja. Det vill du gärna lyfta fram. Så det gör... Och här är det ju mycket turister. Ja, väldigt. Ja, det är ett festligt tillfälle att spela för väldigt mycket folk. Så här kommer alltså hästhämtarna. Det här var liksom samma personer som gjorde i ordning hästarna innan soldaten satt upp. Så att nu ska hästarna hem igen och soldaterna är på slottet. Jag trodde nog att det mest fanns hästar på landet, men de här hästarna har ju heltidsjobb än idag. Jag vet att jag skulle vilja ha en häst som kollega i alla fall. Och det här bandet mellan häst och människa, det kommer nog hålla några 100 år till.